Mitt namn är Johan Magnusson och jag är professor vid Göteborgs universitet och forskningsledare för forskningskonsortiet Digital förvaltning. Och jag har jättegoda nyheter idag. Jag är mycket uppspelt över det här. De senaste åren så har vi jobbat väldigt intensivt med att försöka ta fram ny kunskap för att stötta offentlig sektor i digitalisering. För att uppnå det vi pratar om som en ändamålsenlig digitalisering. För det vi ser är att man spretar lite för mycket. Man är på väg i alla riktningar samtidigt. Och det här är alldeles för viktigt för att vi ska kunna, för att vi ska hantera det på det sättet. Vi behöver skapa ny kunskap. Och det vi gör nu, det är något helt fantastiskt. Vi öppnar en forskarskola. Så för första gången någonsin så bjuder vi nu in praktiker, verksamma ute i offentlig sektor. För att vara med och samskapa ny kunskap. Vi behöver den här kunskapen. Så kan vi då öppna upp för industridoktorander, för samverkansdoktorander som får hjälp av erfarna forskare att formulera frågeställningar som är relevanta för sina respektive organisationer. Få stöd metodmässigt för att jobba med de här. Så kommer vi att kunna skala effekten av forskningskonsortiet. Kommer vi att kunna skapa möjligheter för inte bara individuell kompetensutveckling hos de här fantastiska individerna utan också för fantastisk nytta i de här organisationerna som väljer att hoppa på. Så det vi gör nu, det är att öppna upp forskarskolan. Vi har ett fantastiskt stöd ifrån bland annat Wallenbergstiftelserna med Wallenberg Digital Innovation Program, från SCD, från Göteborgs universitet. Så att det här är ingenting som vi kopplar någon extra kostnad till, utan vi stöttar just för att den här frågan är så viktig. Vi letar efter 10 doktorander nu i första antagningen. 10 doktorander som kan följas åt genom det vi ser som en 3-årig utbildning. En 3-årigt utforskande utav vad är det för nödvändiga förutsättningar som krävs för att få ändamålsenlig digitalisering i offentlig sektor. När vi är klara så kommer deltagarna att ha varsin doktorsgrad och offentlig sektor kommer att ha fantastisk ny kunskap, mer kompetenta medarbetare och kommit ett steg närmare ändamålsenlig digitalisering. Därav är jag otroligt uppspelt idag. Så om ni vill så är det bara att dra igång kontakterna. Börja prata med oss, bolla fram idéerna kring vad det är som krävs, vad det är, hur vi får till det här. Man kommer att behöva stöd från sin organisation eftersom man fortsätter att jobba ute i organisationen. Men det vi stöttar upp med är den här kontakten med den absolut senaste forskningen. Vi grejar det här tillsammans och det kommer att bli helt fantastiskt. Så läs mer på vår hemsida.